foolish. Maybe I'm blind. Chill out, my father, read my man. Ma vinto. Det här går inget bra alls. Ge mig en metadryck. Vad ska du göra i bilen? Sorry. Hämta inställningsmätare. Inställning på mätare? Inställningsmätare. Jaha, ja, ja. Ja, då får du nyckeln här av mig. Det är inte så mycket att orda om. Det är den vägen. Den vägen, ja. Kommer tillbaka samma väg. Hej. Såg du var jag ställde båten någonstans? Ah. Men, vad sa du? Sorry. Var lade jag till båt? Båten måste ligga någonstans. Och där är den ju. Nu drar vi. Skepp och hoj. Har du inte klart? Ja. Var det inte så gott eller? Nej. Jag har ont i magen lite. Du får ont i magen av maten? Ja. Av det Anna lagar? Ja. Jag har Kristoff skrivit sitt namn där med en penna som inte går att sudda. Det är bra. Fan, vad dum man är, den där grabben. Nej, vilken dum. Daniel, har du sett? Nej. Titta. Jag skrev det där namnet där. Det går inte att sudda med den där pennan. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this.